Tjenare YouTube. Då var det videodags igen. Ja, och idag, eller i natt rättare sagt, för klockan mycket, så tänkte jag att vi skulle kika på en röd perm. Nej, vi ska kika på innehållet. Vi ska öppna. För här har vi nämligen en broschyr som säkert många känner till. Det är det här butiksinredningssystemet från Hennix Expo AB Sales System, som samarbetade med Nintendo då och gjorde det här extremt fula, tycker jag, inredningen med en bergsväggsimitation. Jag har ju sig några grejer ändå här. Jag har det här stället till exempel som ska vara till, eller som är till M82-an. Och sådär, och så har vi någon skylt och lite så. Här kan man se massa nya Nintendo 8-bits-konsoler. Tjusigt. I alla fall, det jag tänkte visa var att om ni kollar här borta så ser ni en liten, det är skitsvårt att se med den här kameran, man skulle ha en bättre kamera. Det är en liten, någon form av skylt här. Blå, gul och lite andra färger. Och där förresten står gubben som åkte runt och sålde det här systemet. Ingmar heter han. Den skylten i alla fall som är där, den tror jag att jag har hittat. Jag tror att det är den här skylten. Och den här skylten bjöd jag hem på Tradera för ett par veckor sedan. Och vi var flera som var med och bjöd på den här och var väldigt nyfikna på om det kunde vara en svensk skylt. Och det visade sig faktiskt att det är en svensk jordskylt där. Nere i hörnet här, det är jättesvårt att se, men det står med myrtext där nere. Perstorps tryckeri. Så den är absolut svensk den här, och den är Nintendo officiell med loggan här nere. Och på ena sidan, på den här sidan, så är det Super Mario Bros. Ett motiv. Och vänder man på skylten, för den är dubbelsidig, så är det Super Mario Bros. 3 på den andra sidan. Och här är en väldigt enkel upphängningsanordning med ett snöre. Som hänger i vägen. Bort med dig. Så. Nej, men jag tror faktiskt att för den, ja, det är ju så svårt att se. Alltså det är ju, men formen på den här skylten här, den tycker jag är väldigt lik formen på den här skylten. Så jag tror, jag är inte säker, men jag tror att det är den här skylten. Så ja, nu är det bara ut och jaga för er. Den här måste ni ha. Yes, vi ses, hörs. Ha det gött, hej.